This is me, a fly fishing fanatic from northern Sweden. Over the years, I've become obsessed with the Swedish mountains, spending as much time there as I can. But then, there's the pull of the salmon rivers and the migration of the trout. Time never seems to be enough. In this video, you'll join me as I look back on the fishing highlights of the summer. And every story needs a hero. Who will show up? The video is divided into the months of May, June, July, and August. Hopefully you will enjoy. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Du kan inte vara arg och säga, du kastar ju, vilken vinkel nu. Du får fan aldrig säga vilken vinkel du ska kasta i. If nothing else, May is a beginning. But for me it can also feel like a time of low-level panic. A countdown for something that's barely started. Everyone who fishes in Sweden knows that the northern spring barely exists. In just a few days, winter collapses into summer. The river, which could be crossed just days before, now roars in desperation as it swells, only to be drained again. Sometimes, though, we have to nudge nature along. Ibland får man tvinga fram våren. Så är det. Men nu är den här. Efter våran insats. Pelle once told me that fishing for salmon that have lingered too long in the river is like eating leftovers from a restaurant's garbage. Helpless in our addiction, we still find ourselves there, casting into the depths, slowly, patiently, until last year's rhythms return. And unfortunately for the fish, they suffer for our worn-out reptilian instincts, letting us feel like hunters once again. Det blir lite komplicerat. Eventually, nature picks up the pace on its own. Och nu far hela isen, ser du? I was out with Pelle and Tony. Tony is an incredibly charming character, a helicopter mechanic, builder, technician, TV support guy, lover, and a great storyteller. He wears many hats. Så har den ju sprattlat sådär och så krokar den ju lös sig själv och så var det en slänt jag var i. Jag sprang efter fisken och han hoppade hela vägen ner till älven så här. Och jag ner i vattnet och försökte ta. Men det gick inte. Man kan halvt säga att jag har fått en lax men jag har inte landat. Men den lossnade i slutet? Alltså när jag hade dragit upp den, då började den ju dampa sådär. Ja. Det var bara det att den krokade lös sig. Och så eftersom att det var en slänt så började den ju rulla neråt. Han visste vart han skulle. I could see how Pell was captivated by Tony's seductive storytelling. But when Pell realized that much of what Tony was saying, like many fishermen's tales, wasn't true, his expression darkened. I know what he was thinking. He was determined to go for the first run and nothing could stop him. En besa. Det är jättefin öring. Ska jag hjälpa dig?
Gärd då? Det var kul. Jävlar! Vilken öring! På ganska lång lina där nere. Stenhårt hugg. Kände direkt att det var en bra fisk. Så det var kul! While the night go out and climb the trees. Trees have fingers that may steal the earth from me. While the night go play in the Vad säga hur du fick den? take you and drown you. Grattis! Fan vad nice release det blev också. Den sprutar ner hela mig. Det är också dyngsur. But jokes aside, Pell isn't the type to push his way forward. He just happened to be the one who went first, and he truly delivered. It's probably thanks to that fish that this evening will forever stay in our memories. Tror du det? Åh satan! Det är nog sänkt. Ja, det kan vara en sänkt, men det kan Så jävla konstigt hugg. För jag kastade liksom ut och sen kände jag någonting lite grann. Och sen bara så lät jag det gå och sen var det som att det bara blev slakt i linan. Alltså så jättelänge. Jag tänkte bara, men nu hade jag nog ett hugg som jag missade. Och sen höjde jag spöet då och sen bara dunk, dunk, dunk. Så att det var ju, alltså jag gjorde ju inget mothugg. While the night go out and climb the trees. Trees have fingers that may steal the earth from me. Okej. Du kan inte vara arg och säga, du kastar ur vilken vinkel nu. Det får du fan aldrig säga vilken vinkel du ska kasta i. Ja, men nu får den återgå. Jajamän. Snyggt. Vi tror det! En glad man. Alltså vad? The last day of May came around, just like that. I got up early and drove to the river without any big expectations. Pelle was working the night shift, so I was out there on my own. The heat wave had dragged on for 2 weeks, and people were already muttering about how nobody had caught anything. "Where's the fish?" they said. And with the talk of a ban starting before June even began, things were starting to feel a bit hopeless. I found my spot and cast the line, the river calm but strangely quiet. I couldn't help but think about how often we push and stress, expecting everything to happen now, right away. But sometimes it just doesn't work like that. And that's something I'm still trying to learn, to stop rushing, to let the moment be what it is. It's not easy, but I've noticed that it's often in those quiet, uncertain moments when things finally happen.
And just like that, May was over. I managed to catch 2 fish I was genuinely proud of, in the unexpected company of 2 Björklöven hockey fans. It was a fun surprise I hadn't anticipated. Now it was time to look ahead to June, hopefully with more salmon and maybe even a trip to the mountains. Suddenly it was June, and the German Julius, a friend I'm certain I'll share many fishing trips with in the future, had made his way to the northern latitudes of Sweden. Never trust a German. He brought the rain with him. A welcome gift after 2 relentless weeks of high pressure. We weren't complaining. The rain reignited our hope for salmon fishing, which had been slowing to a standstill across the country and in neighboring lands. It felt like the shift we had been waiting for. Pelle is without a doubt the person I've fished with the most in recent years. During the long winter months, we relentlessly send each other Google Maps pins, dreaming of new, unexplored waters. Pelle is amazing. He's the guy who lifts the mood, the one who reminds you that catching big fish isn't the only thing that matters on a trip. He's funny, full of energy, and just about as obsessed with fishing as I am. And if Pelle tells you to follow a fish down a rapid, you do it. No questions asked. Fy fan Albin! Fy fan Albin! Jo. Fy fan, vad nice! Jo men du gör helt rätt, backa upp han så långt det går. Kanske gå med han lite grann nu. Får han att lugna ner sig. Ja, det jag vet inte. Följ med kanske. Om man stannar då börjar du backa. Börja backa. Försiktigt. Om man drar då är det bara att följa. Jag hjälpte. Jag tror det kommer att gå bra att följa han här. Gå bara försiktigt.
oj, Albin! Vi springer upp för forsen! Helvete! Oj. Akta träden! Linan är i träden! Ah! Åh! Gud! Hoppa! Det är bra, Albin. Ta det lugnt, du har den här. Det sitter bra. Den är kvar än, det är helt otroligt. Du gör det så jävla bra. Oj. Nu, och så försöka få in på den här sidan av strömmen. Fy fan! Pelle! Fy fan! Du är kvar! Gode Gud, låt han inte gå ner för nästarna. Snälla. Vinner du lina eller hur går det? Ja, uppe är det borta nu. Det var han upp. Nej! Va? Nej! Nej! För fan. Jag trodde verkligen vi skulle ha den där. Den satt ju så jävla bra. Ja, fy fan vad otur. Det var in så att du inte tappade linan. Fy fan vad hemskt. Fan, alltså jag skulle typ bara försöka. Jag skulle typ inte pressa när jag var uppe i, alltså det blir hårdare här. Men jag pressade inte, inte så hårt. Jag höll likadant hela tiden. Ja, så jävla synd. Det är så jävla het du är alltså. Alltså jävlar vad jag svettas. Jo, det var lite av en adrenalinkick det där kan jag tänka mig. Losing a salmon after sprinting down a rapid is a mix of frustration and disbelief. You put in all that effort, only to have it slip away at the last moment. Nature reminding you who's really in control. That's how it usually goes. You just end up getting a total beating. Nej. Akta dig. Inte sticka ner. Den kommer göra det. Jag sväller det vikstryk. Sen. Det är så jävla skakigt fortfarande. Den stack ju bara till andra sidan och sen vred vi åt bromsen och sen så gick den av. Dra åt den här. Jag vågar inte dra åt den. Dra åt den, jävla Max. Ja. Jävlar vad det ser på. Nej! Den hoppade typ 3 gånger och sen gick den bara utför. Det kanske finns fler.
Jag har alltså en lax som visar så här. Jag tror att det kan vara mer än en. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. De är upp hela tiden. Det är två stycken olika. En är så jävla stor. And sometimes you find them but they refuse to bite. Or you hook one but it's not hooked properly. Vad var det som var att det kändes fel? Alltså det var som, jag kände huvudskakningar men inte riktigt som det ska kännas. Nej. För det satt ju i huvudet men inte i munnen. Nej. Ja, det är svårt det där. Vad kände du? Ja, jag kände mig ganska tom. Jag tog på insidan av swingen och så bara kände att jag har ju fan. Mm. Och så 3 sekunder senare Ja. flyger hela fisken upp. Ja. Med typ 10-15 meter uppströms med. Alltså den gjorde en sån jävla rusning. Ja, fatta. Och så drillade jag den ett tag där uppe på nacken. Sen bar det av hit med. Det är någon som följer efter mig. Or a German has taken your favorite spot. Yeah, for me it's easy. Yeah. But it's better than you think. Yeah. But if you have your legs Jag såg en fisk visa sig när jag kom hit och sen började jag kasta lite längre, kasta andra repan. Vilket är en pelledelmonfluga. Har aldrig slagit fel. I went on a trip in June with Linnea, but we didn't see anything or catch anything. mygg. Det är mycket mygg för att få bra fiske. Det är sen gammalt. Every year we try to go on a week-long adventure to the mountains. This year we found a spot by studying maps and looking at photos shared by others. A place we were sure held big Arctic char. Jo, jag som trodde vi skulle på rödingresa. Och så fångar vi bara såna här då. Kevin is often called our fishing leader. It's not just because he looks after the group, but also because he always gathers every possible detail about the waters we're heading to. He organizes meetings to plan meals and drinks. He's creative, terrified of bears, and absolutely incapable of sleeping in a tent. We arrived at a calm lake where fish were rising everywhere. Forgetting our rule about setting up camp first, we rushed to get our gear together and ran straight to the water. Nu är det fan stress. Kolla! Kolla! Är vi överens om att vi slår läge?
Där. Till höger också. Bakom. Maybe we were a bit rusty with our hook set and our backcast that got tangled in the fjällvide, or perhaps it was the warm weather that wore us down. Even the water in the fjäll lake was warm. Maybe that's why the big Arctic char were missing, or maybe it was something else. Jäklar! Kevin did manage to catch a decent one, which we kept for dinner. It turned out to be a great day, followed by a fantastic evening out in the mountains. Skål! Skål. För en trevlig middag. Oj jävlar. Kom och kolla det här. The weather forecast looked promising if you were after a sunny vacation. Kevin and I hurried to meet up with the others, excited but with a growing sense of uncertainty about what lay ahead. The mountains around us stood bare of snow, a worrying sign. When we arrived and set up camp, it was obvious that the stream was running low. I couldn't help but feel a bit discouraged. Had we already missed the prime window for Arctic char, with the now warm waters working against us? We didn't even know for sure if there were trout in the lake, which are often less sensitive to heat. All we knew was that a waterfall downstream acted as a barrier trout couldn't pass, leaving the possibility that char were the only fish in the system, making it even harder to catch anything in these conditions. Första känslan av stället. Otroligt fint. Jag har sett lite insekter som fläck på nacken. Det är början på en bra kväll. Simon is the one I've known the longest in our fishing group. He's become our designated cook, coffee maker and firekeeper with a great sense for flavors and what pairs well together. Full of ideas, he always brings something extra to make the camp feel more luxurious. He can also be pretty stubborn, but overall he's a fly fishing enthusiast like the rest of us. To prepare for a late night session, we loaded up on food and waited for the temperatures to drop and the wind to still. We have many variations of carbonara. This one's a fake because we use cream in it. In the quiet of the fjäll night, we hoped the odds would finally tip in our favor. Oj. Jag hade till och med fått en italienare gråtfärdig. After dinner, a fish was rising just outside our camp. Vi satt ju alla här och det var som vanligt. Du såg ett vak som ingen annan såg. Och bara, åh du vakar! Och bara, åh du är jättestor! Och så kände jag bara, men jag tar den. Så ingen annan säger något, så jag tar den. Så jag går upp för att hämta spöet och kängorna. Skakig så jag bara knyt på med kängorna som helvete.
kommer ner, då har jag ju tagit Kevins spö för att jag hade en nymf på mitt spö. Och jag hade inte tid uppenbarligen att byta fluga. Så ja, jag går ner med hans spö. En jävligt stor harkrank. Och så fortsätter den att vaka så här som röding kan göra i ett visst stråk. Och så kastar jag framför fisken. Den kommer nu. Rödingen tar. Tycker att jag väntar med mothugget liksom. Kände den inte. Kastar ut igen. Rödingen tar igen. Gör mothugg. Kände den inte. Sen tappar vi bort den i ett tag. Och så jag tänkte att jag hade skrämt den liksom. Men då, 30 sekunder senare så vakar den igen. Så då kastade jag ut igen och jag tror det var 5 gånger totalt som jag missade mothugget på den. Sen var maten klar och vi var ju rätt hungriga så då gick vi och käkade. Men efter middagen sen, då kom den tillbaks när vinden la sig igen och så då fiskade jag med mina egna spö och med en lite mindre harkrank. Och då satt den på första kastet. Ja då. Jävlar vad den går. Nice. Nice Pelle. Ja, fin. Fan vad gött alltså. Oj. Åh jävla kul. Första kvällen. Va? Du fick revansch. Ja. We were happy for Pele. His fish had set the tone for the evening. As the night crept in, the wind died down, leaving the fjell in complete stillness. It was time to head out on the hunt. We spread out along the shore, eyes scanning the calm water. Suddenly, Simon spotted a fish rising not far from him. He cast perfectly, and soon it was taking his fly. Bara gå ner på berget och se att jag håller på att drilla. Du tog sprinta ner. Som blev det lä, då var han upp igen. Men just efter vi hade käkat, då såg vi ett fint vakar ute. Och sen gick jag ut, tänkte nu ska jag kasta. Var det som vanligt, vinden kommer in. Och sen, då väntar jag bara, står där tålmodigt. Och lägger sig vinden. Och sen kliver den här på. Pelle, skynda dig! I gatan. Grisa garmo. Alltså, ja.
Jävla grymt. Adrenalin också när du typ skrik 3 kilo. Jag bara åh! Ja, men jag såg ju alltså så här, plogen. Jag är ju överskattare som vanligt. Det stämmer. Riktig överskattare. Men det var ju en drömfisk. Ja, det var det. Så jag hade ju ändå rätt. Vet ni vad det blir ikväll? Det blir en cigarr. Cigarrfisk. Oj, oj. Det känns bara som en gubbflyg. Men blir det blöt en gång så går det fan inte att kasta den. Nej, men är det ett sånt där läge man fiskar på en vakande fisk, då är den ju helt perfekt. Jo, verkligen. Alltså, står man och blindfiskar är den ju ingen fluga att använda, men när fiskar man som sagt på vakande fisk är den ju. When he finally brought it in, we couldn't believe our eyes. It wasn't a char, but a massive trout. None of us had expected that, and Simon's grin said it all. It was a catch we'd remember for a long time. Ignited with new hope, we looked forward to the days ahead. Even though the Arctic char remained elusive, we were treated to incredible fishing for trout on dry flies, something none of us had expected. Under the midnight sun with cool nights and calm waters, we found ourselves in the middle of a surreal experience. The trout rose eagerly, and each cast felt like a chance to connect with the magic of the fjäll. It wasn't the fishing we had planned for, but it was the kind you dream about. Är du ute på backing nu? Ute på backing eller? Åh satan! Hoppa! Vi satt och hade nyätit och så blev det lite läkant här. Stod vi upp och funderade lite grann. Kolla. Så vakade bara just där utanför. Sen då tog han. Jadå! Nej! Fan! Jävlar! Satan! Vilken jävla vak! Ja, det är synd. Ja, det var synd. Mycket mygg. Ett slag. Satan. Ja men det var spännande. Ja, det är synd. Är det din tur igen då? Allt är till nu. Jo.
mysigt att stå i det här regnrusket. Ser typ ingenting. In August, Jacob and I decided to head to a safe bet. After chasing Arctic char all summer long without much to show for it, the true reward finally came as we returned to the bunker. I wish I could tell everyone where it's located and show more of it, but I'm too afraid of revealing the secret of this water, so I can only share these clips of the fish we caught. Vad har du här då? August is my favorite month of the year. It's bittersweet though, a reminder that summer is ending, but at the same time everything seems to come alive. Char move into the bays, preparing for winter. Migrating trout arrive at the rivers from the big lakes. Salmon become aggressive and grayling are as eager as ever. I love night fishing for trout, but after my trip to the bunker with Jacob, I couldn't get enough of the red fish. So Linnea, Pelle and I decided to give Char one last shot on a final exploratory trip. However, what greeted us felt like the beginning of winter. Cold weather and harsh winds kept us huddled in the tent for most of the time. Har du bra, Lenne? Nej. Jag har aldrig varit i fjällen när det stormar sen. Nej, men det blir jävligt spännande. Och se vad vi vaknar upp till för väder imorgon. För sist vi såg väderprognosen så stod det att det skulle regna 25 millimeter och blåsa 22 i byarna. And that was my fly fishing summer. Next year I'm definitely prioritizing trout fishing. This year I didn't get nearly enough of it. Ska jag låtsas sova? Gör det. Men håll du i spett sådär då? Ja, vänta då. Vänta. Jag måste dra upp det här.